på learner.org hittar vi en demografisimulation. Här heter ju Italien som land som mest motsvarar Finland, men har ändrat så att födelsetalet och dödsfrekvensen motsvarar Finland. Och här efter kan jag gå framåt och se på vilket sätt befolkningspyramiden och demografin kommer att ändra. På Statistikcentralens Findikator hittar du fertilitetskoefficienter från många år tillbaka som du kan testa med.